Ja, här sitter vi lugn och ro i regnet och stickar strumpor och ja, vad ska vi göra? Vad tycker du, Walter? Ska vi åka bilen? Tycker du att vi ska åka bilen? Du är inte snäll, Ola. Ska vi göra det? Ska vi göra det? Vill du följa med? Vill du följa med? Ska du också följa med? Ja. Mm. Bra. Är det kul då? Ja. Det är jättekul. Ska vi åka sen? Ja. Hör du det? Att han vill med? Han är inte snäll, din husse. Vad säger du? Vad säger du? Ska du följa med? Ska du följa med? Ja. Han är knä. Bra. Vad fint du sitter. Jag får vänta lite. Vi ska inte åka än riktigt.